Okay, nästa. Beskriv hur värdet på K påverkar antalet rötter till ekvationen x upphöjt till 2 plus 8x plus K är lika med 0. Okej, okay. Jag ska använda kvadratkomplettering först, därför jag tycker att det är lättare. Och sen visar jag också med PQ-formeln. Så om vi subtraherar båda led med K, så har vi x upphöjt till 2, adderar med 8x, är lika med negativ K. Och sen kvadratkomplettering säger så här, vi tar hälften av den 8 där, 8 genom 2 i kvadrat. Vi adderar till båda led, så är det med ekvation. Så har vi, om vi har gjort den här delen rätt, så är det är en kvadreringsregel omvänt då. Så har vi x adderar med 4 i kvadrat är lika med 4 minus k. Nej, 16 minus k. Det är ju 4 upphöjt till 2. Så. Och det ska vara hur påverkar antal rötter? Så vi har ju 16 minus k är lika med 0. Då får vi dubbel root. Så har vi k. Om k är lika med 16, då har vi dubbel root. Och sen har vi 16 minus k är större än 0. Då får vi 2 rötter. Så får vi 2 rötter. Så om k, om vi subtraherar båda led med 16, med 16. Så den här är 0, så har vi negativ k är större än negativ 16. Eller k är mindre än 16. Därför vi måste multiplicera det med negativ 1, så blir det. När man multiplicerar och dividerar med negativ 1, multiplicerar skriver jag där, kanske ni ser att det är minus 1 där, då byter man den här tecken. Okej, okay? Just när det är större än, så byter jag den till motsatsen, alltså blir det mindre än. Så om k är mindre än 16, så får vi 2 rötter. Det sista fallet är att om vi har 16 minus k är mindre än 0. Då får vi saknar, jag använder er bok, saknar reella rötter. Okej, okay. Så har vi, om vi subtraherar båda led igen med 16, så har vi negativ k är mindre än negativ 16. Om vi multiplicerar båda led med negativ 1, det är bra att skriva så, så får vi k är större än 16. Så om k är större än 16 så saknar reella rötter. Okej, okay, hur skulle ni använda den om det är PQ-formel? Så har vi x är lika med negativ 8 genom 2 plus minus roten ur 8 genom 2 i kvadrat, subtraherar med k. Så har vi x är lika med negativ 4 plus minus roten ur 16 minus k. Och det här är vi intresserade bara. Om det är lika med 0, större än 0 eller mindre än 0.